Digo, vas a tener que ver, güey. Det är ingen länk att en meeting här är igen på hemsidan. Jag fick en skada när jag var sjuk. Ja. Jag fixat det där. Gör det visst. Jag skrev dit igår kväll klockan 12. Igår? Ja. Titta idag. Då är du blind. Det var du då att knacka. Fastna inte. Jag tar min ett. Det är alltid för nöset. Ja, fan. Är den typen som jag ska ha? Nej, lite missat. Har du haft den? Jag har haft den. Om du är klar för det, bestämmer du skulle göra det. Yeah.